för 1,5 år sedan så var det nästan bara berg. Nu har vi sprängt ut det. Vi har gjutit både golv och bassängväggar. Det är helt underbart att få vara med på den här resan. Nu kommer vi gå ner i en av bassängerna. Den består av 4 olika fack. Och vi kommer gå ner i första facket där vi även kommer se intagningsluckan för vattnet. Bassängen i sig är cirka 11 meter djup. Det är 140 meter är ungefär och det är byggt som ett U. Den här hallen är då 14 meter spännvidd. Nästa är 15 och hallen efter är 18 meter i spännvidd. Det är stora volymen vi pratar om. Ser vi en lucka så kommer reglera det inkomna flödet till den här hallen till max 300 liter i sekunden, vilket motsvarar närmare 2 badkar i sekunden. De sista månaderna i den här anläggningen så har vi fokus på installation utav rörsystem och nu har vi påbörjat även med elentreprenaden installation. I de olika hallarna så kommer jag ha 2 möjligheter. Det ena är med omrörning med de här jättestora propellrarna. Det är dubbelpropellrar eller 4 stycken i varje hall. Men vi kommer också ha ett luftarsystem som kommer ligga här på botten. Som då kommer kunna syresätta våra bakterier. Här är de så kallade silburarna. För de olika bassängerna eller hallarna kommer vi vilja ha olika mängd med syre och mer och mindre syre, vilket gör då att det är viktigt att vi behåller bakterierna i de olika zonerna så vi får den uppnådda reningseffekten som vi faktiskt önskar. Här har vi då etanolrören monterade och det är för att kunna mata våra bakterier. Vi kommer både ge dem mat, vi kommer svälta dem, vi kommer ge dem mycket syre och vi kommer i syrefattiga miljöer och det är det som gör själva processen så pass dynamisk och effektiv över tid här på Arvidsdal. Det här inne, de stora pumparna som vi såg på markplan förut, kommer monteras och ha en egen kapacitet på runt 300 liter i sekunden. Efter det här reningssteget som då är primärt kväverening, då kommer vi fortsätta ta vattnet till vårt slutpoleringssteg som är skifilterhallen. Skilja bort den sista fosforen innan vi släpper ut vattnet till Göta älv. Vi ska ju fortfarande öka vår intagna kapacitet med cirka 40%. Men vi ska också reducera kväve, BOD och fosfor mellan 30 till närmare 50% på de olika ämnena. Och det är därför vi gör den här utbyggnationen.